okay, YouTubers. What's up, guys? Hey, y'all. Hey, guys. Hello, YouTubers. Hey, guys. I don't really know what to say. Hey, everyone. Hej på er, varmt välkomna till en ny video här på Mor-kanalen. Idag ska jag berätta historien om Samantha som ville bli en YouTube-stjärna. Jag vill påminna er som inte prenumererar på kanalen, gör gärna det för det betyder väldigt, väldigt mycket för mig. Och på Instagram så heter jag Valin Lea, så ni är varmt välkomna att följa mig där också. Men nu kan ni luta er tillbaka så kör vi igång dagens riktigt sjuka historia. Samantha Woolford föddes den 28 augusti år 1989. Hon hade två andra syskon och hon var det äldsta barnet i familjen. Hennes mamma hette Rosie och under i stort sett hela Samanthas uppväxt så bodde hon i Mount Pleasant i Texas. Som person så beskrevs hon vara en väldigt snäll, en trevlig och en extrovert person. Hon gillade att träffa nya människor och hon tyckte också om att synas. Även hennes familj beskrev henne på det här sättet, att hon var en väldigt omhändertagande person och framförallt så älskade hon att ta hand om barn. Ända sedan Samantha var liten så visste hon vad hon ville göra med sitt liv. Hon ville vara mamma, hon ville skaffa en stor familj, hon ville leva familjelivet tidigt i sitt liv, hon ville få barn tidigt. Och när hon var 19 år gammal och gick i gymnasiet så var hon tillsammans med en kille och det bestämde sig faktiskt för att skaffa barn redan vid 19 års ålder. Och otroligt nog så blev hon gravid, men hon blev inte gravid med bara ett barn utan två. Hon väntade tvillingar. Relationen mellan Samantha och hennes pojkvän var dock inte speciellt bra. Det var ihop i några år efter att tvillingarna hade fötts, men sen så valde de att gå skilda vägar då att Samantha kände inte att han var mannen i hennes liv. Hon blev då ensamstående och hon berättade senare under sin YouTube-karriär i en av hennes videos att under tiden hon var ensamstående så gick hon på universitet, hon jobbade tre jobb och även tog hand om sina tvillingar. When I was 18, I was working three jobs to try and support myself. Their dad wasn't helping out. I didn't have any, you know, three jobs. And still trying to go to college. Det visade sig dock vara en lögn. Hon gick aldrig på universitet, men hon hade jobbat. Hon hade jobbat lite extra hos sin pappas tatueringsstudio och då hade hon tagit hand om piercingar. Så hon hade jobbat lite extra, men att det var tal om tre jobb och universitet var ingenting som stämde. Under tiden hon var separerad så hängde hon en hel del på Facebook och det var där också som hon träffade Ernie i Barra. It was basically family, but we had never face to face met. Which scared the hell out of me because I don't meet people online. I see all these stories about women meeting people online and them getting killed. Yeah. Och hon beskrev honom själv som kärleken i hennes liv. Och vem var då Ernie? Ernie föddes den 25 december år 1985 i Texas i samma stad som Samantha. Och han beskrevs vara en otroligt snäll person. En person som alltid ställde upp för andra och älskade att hjälpa till. Och fanns helt enkelt där för vem som helst i stort sett. Alla i hans omgivning älskade Ernie. Utöver Ernies goda hjärta och att han var en så snäll person så var han också väldigt smart. Han var otroligt smart. Han var väldigt duktig när det kom till teknologi och datorer. Det gick rykten om att han kunde plocka isär en hel dator och ta isär alla delar. Men sen också montera ihop den och få den att fungera, vilket är helt otroligt. Dessutom så älskade Ernie att läsa böcker. Han satt gärna uppe hela nätterna och läste olika böcker för att lära sig saker och få mer allmänbildning. Så han var väldigt, väldigt smart. Under senare år så blev Ernie väldigt intresserad av online gaming. Han tyckte om att vara en del av ett online community och spelade gärna med andra på nätet.
Under universitetet så studerade han teknologi, och när han var klar med sina studier så fick han ett bra jobb som var bra betalt, och ett jobb som inte vem som helst skulle kunna klara av, utan tack vare att Ernie var så pass smart och hans utbildning så fick han ett så pass bra jobb. Hans familj var väldigt stolt över honom. Under en kort tid i sitt liv hade han kommit väldigt långt, och det gjorde hans familj väldigt glada. Okej, så återigen till det att Samantha och Ernie träffades på Facebook. Det klickade direkt. Det blev stört förälskade på en gång. Dessutom så hade de en hel del gemensamma intressen. Både Samantha och Ernie gillade tatueringar och piercingar. Och under den här tiden så tyckte de även om att tatuera sig tillsammans. Det var någon gång under år 2012 som Samantha startade sin YouTube-kanal. Hon hade påbörjat sin YouTube-karriär och hon hade en dröm om att en dag bli en stor YouTuber. Och på sin kanal delade hon med sig lite av varje. Det var bland annat som en öppen dagbok, men också en typ av reaktionskanal. Hon tyckte om att läsa olika artiklar, eller om hon hade hört en nyhet så kunde hon sitta och prata och reagera på den nyheten. Hennes videos kunde ibland vara i typ av vloggformat, men för det mesta skulle jag beskriva det mer som en kanal där hon satt och pratade, antingen delade med sig av vad hon gick igenom i sitt liv, mammalivet, hennes relation, eller att hon satt och pratade om olika samtalsämnen och nyheter. Och för er som är intresserade så kan ni faktiskt söka på Samanthas namn på YouTube, för hennes kanal finns faktiskt kvar än idag. Så kan ni själva kolla på lite videos för att få en bättre förståelse över vem Samantha var. I och med att Ernie hade kommit in i hennes liv och blivit en stor del av Samanthas liv så pratade hon väldigt mycket om just Ernie. Hon pratade om deras relation, både gott och ont. Om det bråkade så var hon öppen med det, och när det var bra tider så pratade hon om det. Och det här var inte något som Ernie faktiskt tyckte om. Han tyckte om att vara privat, och han ville inte att deras relation skulle vara öppen och ja, för alla att ta del utav, speciellt inte om de hade bråkat och så vidare. Under den här tiden så hade inte Samantha väldigt många följare, utan mindre än 100 följare, och visningarna låg under 100, kanske runt 50 visningar per video. Men det spelade ingen roll för Ernie, för han tyckte inte om det att Samantha delade med sig av så mycket på YouTube. Det här med att Samantha var så pass öppen var definitivt något som började skava i deras relation. Och det var också i början av deras relation som Ernie hade råkat ut för en liten incident i trafiken. Han hade gjort något trafikbrott och polisen hade stannat honom. Och av någon konstig anledning så hade Ernie inte betett sig bra mot polisen. Han hade varit uppkäftig och polisen hade inte tyckt om hans beteende. Och ja, Ernie dömdes då för att ha förolämpat en polis och brutit mot några trafikregler. Så han fick faktiskt fängelse. Ett års fängelse just i början av Samantha och Ernies relation. Under tiden han satt i fängelset så kunde han reflektera över sitt liv och tänka igenom en hel del grejer. Han mognade rejält under tiden i fängelset. Och när han kom ut efter ett år så hade han bestämt sig för att ta livet lite mer seriöst. Han ville påbörja en relation med Samantha som var mer seriös. Så han frågade henne om hon ville flytta ihop med Ernie och hennes tvillingar. Dessutom så frågade Ernie om han kunde få lov att adoptera hennes två barn så att han officiellt kunde få bli pappa för de här två tvillingarna. Han ville att barnen skulle få växa upp med en pappa som var närvarande, vilket var en väldigt fin gest och något som Samantha verkligen uppskattade. He still is my best friend and he wants to adopt my kids. He wants to He doesn't like the fact that their father's not on the birth certificate, so the void on the birth certificate really bugs him, and he wants me to allow him to put his name there. And I mean, he really is. He's just the greatest person ever. I love him
Deras relation till en början är väldigt kärleksfull, den är väldigt bra, de båda trivs i deras relation och allt går helt enkelt bra. Så de bestämmer sig för att utöka deras familj. De tänker att ett barn till skulle vara perfekt. Och mycket riktigt så blir också Samantha gravid, men denna gång så blir hon inte gravid med ett barn utan tvillingar igen. Och det var väl något som blev lite av en chock med tanke på att Ernie var den enda personen som drog in pengar till familjen. Och att få två barn till skulle bli ganska tufft för familjen ekonomiskt. Då Ernies lön redan knappt räckte till som den var för att täcka för de två tvillingarna och Samantha och Ernie. Så två barn till skulle bli en utmaning. Ernie är i runt 25 års åldern och Samantha runt 20 års åldern. Och det är vid den här tidpunkten efter att Samantha har fött tvillingarna, de andra tvillingarna, så hon hade ju först två tvillingar, så födde hon ju tvillingar igen. Efter att familjen hade utökats så bestämmer sig Samantha för att stanna hemma med barnen och ta hand om barnen på heltid, medan Ernie måste ta på sig ett extra jobb för att få ihop den ekonomiska situationen för familjen. Så han tar ett extra jobb på pizzerian, en lokal pizzeria i närheten av där de bodde. Och det här gör han faktiskt med glädje. Han tänker att det är det som krävs under en tid nu när barnen är väldigt små och allting kommer att lösa sig. Så han hade en positiv inställning och kände att allting kändes bra till en början. Efter en tid efter att Ernie hade jobbat två jobb och Samantha hade varit hemma med barnen heltid, så börjar Ernie påpeka att nu kanske det är dags för dig att i alla fall ta på dig ett extra jobb då barnen har blivit lite äldre och våran ekonomiska situation skulle ju bli mycket bättre om du också kunde ta på dig ett jobb och jag kanske eventuellt då skulle kunna gå ner lite i timmar. För det är ju trots allt väldigt tufft att jobba två jobb och plus ha fyra barn hemma. Men det var inte något som var populärt för Samantha. Hon ville inte börja jobba. Hon trivdes väldigt bra med att vara hemma med barnen och ha mycket fritid på händerna. Så det var inte ett förslag som var populärt hos Samantha. Det är vid den här tidpunkten då Samantha börjar att tänka. Ernie vill att jag ska ta ett jobb, men det var ju någonting som hon inte ville. Så hon kommer med förslaget att hon ska satsa på sin YouTube-karriär. Tidigare hade hon släppt några videos här och var, men hon hade inte varit seriös. Men hon bestämmer sig för att komma fram med ett förslag att jag ska satsa på min YouTube-karriär. Och Ernie lyssnar och han tänker att okej. Om du tror att det är möjligt så då supportar jag dig. Så han bestämmer sig för att vara väldigt supportande till att Samantha ska lyckas med sin YouTube-karriär. Och han låter henne satsa ordentligt. Och han fortsätter att jobba dessa galna timmar för att få ihop ekonomin. Så det är alltså nu då Samantha bestämmer sig för att verkligen satsa på YouTube. Hon hade inte riktigt någon plan över hur hon skulle göra det. Men hon bestämde sig för att ägna all sin tid åt YouTube, vilket hon också gjorde. Det var så att hon till och med slutade att göra hushållssysslor. Hemmet var i kaos, hon slutade att laga mat och det var knappt så att hon ens tog hand om sina fyra barn. När Ernie kom hem från dubbla skift på jobben så var hemmet i kaos. Det första han var tvungen att göra det var att städa ihop och börja laga mat efter att ha jobbat på två jobb. Så ni kan ju tänka er själva hur slut Ernie var och sen komma hem till ett hem som är i totalt kaos. Men Samantha hävdade att hon var tvungen att lägga all tid på YouTube för att en dag att hon skulle då kunna lyckas eventuellt framöver. Så hon fokuserade helt och hållet på YouTube. Hon var så pass dedikerad att allt hon tänkte på var i stort sett YouTube. Hon tänkte att ska jag göra någonting så då ska det bli content. Allt hon gjorde om dagarna var enbart för YouTube. Skulle hon ta barnen någonstans? Ja, skulle det kunna bli bra content? Allt gick ut på att göra bra content för YouTube. Men trots att Samantha var så pass dedikerad så låg ändå hennes visningar kring 50-100 visningar per video.
Och som ni vet så uppskattade inte Ernie alls när Samantha pratade om deras privatliv och att hon var öppen som en bok. Hon berättade allt vad som pågick i hemmet och hon visade upp hennes, eller deras barn hela tiden i videosarna. Så han bad henne att sluta, att han tyckte inte alls om det att hon var så öppen och den typen av video som hon la ut. Han bad henne att sluta med det, men Samantha, hon ville inte sluta med det. Hon hade till och med i en video bestämt sig för att det kunde bli kul content om hennes dotter kunde stå upp i baksätet och dansa medans Samantha körde bilen. Och det här var ju något som Ernie absolut inte uppskattade, och det gick så långt att Ernie bestämde sig till slut att flytta ur. Han hade fått nog av Samanthas besatthet utav YouTube. Det var ju klart och tydligt att Samantha prioriterade YouTube över sin egen familj. Och ja, Ernie hade fått nog, så han flyttar ut. Han bestämmer sig för att han behöver ett break från Samantha och hennes besatthet av YouTube. Så han lämnar hemmet och barnen bor kvar med Samantha och han flyttar ut. Det är också någon gång vid den här tiden efter att Ernie har flyttat ut som Samantha är med om en olycka på Walmart. Hon är inne i en toalett inne på Walmart och hela den här ställningen, skötbordet, rasar på Samantha. Och hon skadar sig faktiskt ganska rejält, både i nacke och höft, så får hon rejäla komplikationer efter den här olyckan. Hon får problem med att sova på nätterna, hon kan knappt lyfta upp sina egna barn på grund av alla smärtor hon hade fått från olyckan. Det är vid det här laget Ernies syster Abby bestämmer sig för att flytta in hos Samantha under en period för att hjälpa henne med vardagssysslor som hon inte klarade av efter att hon hade varit med om olyckan. Det är också vid den här tidpunkten Samanthas psyke börjar att svikta och hon känner sig nedstämd och deprimerad. Dels så hade hon ju varit med om en ganska omfattande olycka, men också det att hennes pojkvän hade lämnat henne, och dessutom så kom hon ingen vart med hennes YouTube-karriär. Det är nu Ernie får reda på att Samantha inte mår bra. Han förstår att Samantha går igenom en väldigt tuff tid i sitt liv. Så han bestämmer sig för att ge Samantha en andra chans. Han flyttar tillbaka in i familjen och han bestämmer sig för att stötta Samantha och finnas där både i vardagssysslor men även ekonomiskt. Och det är också vid den här tidpunkten som Samantha återigen blir gravid. Och hon är helt säker på att det är tvillingar eftersom de två senaste graviditeterna var det ju tvillingar. Men det visar sig att det faktiskt bara är ett barn denna gång. Och hon berättade det här även öppet på YouTube, att det var en dålig timing. Deras ekonomi var ju redan i botten, de var ju redan 6 familjemedlemmar som nu skulle bli 7. Så hon berättar öppet att ja, det var ju inte den bästa tajmingen att nu bli gravid igen. Även med tanke på att deras relation inte var speciellt bra. That's a little... Yeah. No, I'm not exactly excited about this. En händelse som sker när Samantha är gravid, det är att en kväll när Ernie spelar online-spel. Han gillade att spela när han hade en liten tid över för att hitta någon typ av avkoppling och göra något som han själv tyckte om och något som han tyckte var kul. Så han spelar alltså online en kväll och i spelen så har han en avatar. Och den här avataren gifter sig med en annan avatar som tillhör en kvinnlig spelare på nätet. Och Ernie har ju ingen aning om vem den här kvinnliga spelaren är, men i spelet så gifter de sig i alla fall. Och det här är något som Samantha inte alls uppskattar. Hon blir förbannad, hon blir svartsjuk och ett stort bråk utlöses efter det här giftermålet. Ernie försöker ju såklart att förklara för Samantha att det bara är ett spel, men det verkar som att Samantha blir otroligt svartsjuk. Så att Ernie bestämmer sig faktiskt efter att det femte barnet har kommit ut efter förlossningen, så friar han till henne för att verkligen visa att det är Samantha som han älskar. Och det gifter sig ganska kort därpå efter att det femte barnet har
fötts. De har en liten ceremoni med de närmsta vännerna och familjemedlemmar kommer dit och det som är på plats kan dock märka att relationen mellan Ernie och Samantha inte är speciellt bra. Även fast de ska gifta sig så är det väldigt mycket tjafs öppet och en del bråk. Och man kan känna av stämningen att det finns en del spänningar i luften. En tid efter bröllopsceremonin så kommer Abby, alltså Ernies syster, hem till Samantha och Ernie för att hälsa på Samantha. Och det är då Samantha berättar något chockerande för Abby. Hon berättar att kvällen innan så hade Ernie och hon hamnat i ett stort bråk. Och hon berättar att Ernie hade slagit henne. Samantha visar ett blåmärke och hävdar att det här var Ernie. Det är Ernie som har skadat mig. Och Abby blir otroligt chockerad och tar upp det här med hennes övriga familj. Och familjen tror inte överhuvudtaget på Samanthas historia. Att Ernie, deras son, skulle kunna vara kapabel till att skada någon och framförallt inte hans fru. Så det tänker då helt enkelt att Samantha ljuger. Och det är från den här dagen faktiskt Samantha börjar att gå runt till olika familjemedlemmar och vänner och berättar öppet om att Ernie brukade misshandla henne. Det är även vid ett tillfälle som Samantha faktiskt polisanmäler Ernie för misshandel och Ernie arresteras och förhör påbörjas, men på grund av att polisen inte finner några bevis för misshandeln så släpps Ernie och ja, det händer ingenting annat med den polisanmälan. Hon pratar öppet om misshandeln och hon berättar öppet om vad Ernie gör. Ni kanske undrar, sa hon det även på sin YouTube-kanal? Vilket hon faktiskt inte gjorde. Det enda som det finns en tendens av på hennes YouTube-kanal är i en video då hon inte pratar, men hon visar upp olika post-it-lappar där det bland annat står att hon har blivit misshandlad. Det är den 19 februari år 2015 då Samantha är 25 år gammal. En stor tragedi inträffar. Det är nämligen mitt i natten som Samantha ringer till sin mamma i panik. Hon skriker och gråter och hon berättar att 3 män hade gjort inbrott hemma hos Samantha och Ernie. Och att hon hade vaknat av att hennes täcke hade blivit neddraget och sen så hade männen dragit ner henne på golvet och bundit fast henne. Dessutom så hade de tagit Ernie och först misshandlat honom framför ögonen på Samantha och sen så hade de kidnappat honom. Samanthas mamma får såklart panik. Hon ringer till polisen. Plus 911, what's your emergency? She's tied up. He is tied up and dead. I am untying her. What is the victim's name? Samantha Woodford. Men hon ringer även till hennes syster Ginger, alltså Samanthas moster. Ginger bodde väldigt nära Samantha, så Samanthas mamma tänker att ja, men Ginger kommer kunna hinna dit väldigt snabbt, så det var därför hon ringde till Ginger. Och mycket riktigt så vaknar Ginger mitt i natten av samtalet från Samanthas mamma och hon går dit hem till Samantha så fort som möjligt och hon finner Samantha fastbunden på golvet och hennes första tanke är vart i hela friden är de 5 barnen? Vart är barnen? Hon får panik. Hon ser att Samantha är i livet men fastbunden, men hon kan inte se barnen och hon börjar att leta runt i alla rum. Men hon finner att de 5 barnen faktiskt låg och sov fortfarande, också i ett och samma rum. Ginger blir såklart förvånad och chockerad. Hur i hela friden kunde de 5 barnen ligga och sova trots att det hade skett ett brutalt inbrott och misshandel under natten? Inte ett endaste barn hade vaknat, vilket hon tycker är lite märkligt. Och något annat som hon också la märke till var att alla barnen var i ett och samma sovrum. För vanligtvis så sov inte barnen i ett och samma sovrum. Så det var något som Ginger la märke till där och då. Och vi
kommer att gå in på de omständigheterna lite längre in i videon. I alla fall så lossar Ginger Samantha som var fastbunden och det första hon frågar är: hur i hela friden lyckades du ringa till din mamma och vara fastbunden? Och Samantha förklarar det att hon hade åmat sig fram till telefonen och sen låst upp och ringt med näsan. Hon hade låst upp telefonen med näsan, vilket för övrigt är möjligt, men det är en ganska stor risk att man ringer fel, för det är inte lättast att ringa med näsan. Men det var i alla fall Samanthas förklaring. Ginger ser också nu att Samanthas bil var borta, så hon frågar: stal de här tre männen även din bil? Och Samantha svarar att förvirrat så säger hon det, att bilen var inte tänkt att vara här. Ginger förstår inte speciellt mycket om vad Samantha pratar om vid det här laget. Och till slut så kommer polisen på plats. Kort därpå så anländer i alla fall polisen hemma hos Samantha. Och de har en kroppskamera på sig, så allt finns faktiskt dokumenterat. Men när polisen kommer dit så ber de Samantha att förklara: vad är det egentligen som har hänt? That was around my ankles. What was that originally? They got that out of my top drawer. It was a dress. A dress? And the ribbon? The ribbon they had with them. Okay, they brought that pink ribbon with them? Or did it come from out of there? They may have got it out of there before they woke us up. They were using this to tie him up with. I don't know what this is, but they were using that to tie him up with. Okay. Samantha visar då runt poliserna i hemmet vad de här tre männen hade gjort. Hon förklarar att Ernie hade blivit kidnappad och misshandlad, och hon visar även vad hon hade blivit fastbunden med. Men ganska direkt så inser polisen att det är någonting som inte stämmer. De hade ju genom åren sett många olika inbrott och kidnappningar, så de tyckte att den här brottsplatsen såg allt annat ut än vanlig. Så det börjar få misstankar att det här, det är någonting som är på tok. Inget av värde hade blivit stulet. Och sen så förstod heller inte polisen varför de här tre männen hade kidnappat Ernie. Så det var många frågetecken vid den här tidpunkten och mycket som inte stämde in. Det enda spåret av inbrottet som polisen kunde se, det var att dörren i entrén hade blivit insparkad. Det är nästan så att polisen tycker att brottsplatsen ser lite stagead ut. Att det var nästan som att det var någon som hade fejkat det hela. Det bestämmer sig i alla fall för att ta in Samantha för förhör och höra utförligt vad det var egentligen som hade hänt. And so we go four face down and press the blade that he had inside the room. And while he's tying my hands, there's a bunch of fighting going on. And they kept hitting him, they kept hitting him. Hon börjar med att berätta att hon och Ernie hade legat och sovit. Och det första tillfället som Samantha hade märkt att det var tre män inne i huset, det var när täcket hade dragits ner och när hon hade blivit neddragen på golvet. Och de här männen då sedan hade börjat att misshandla Ernie framför hennes ögon. Hon berättar även det att de här tre männen hade svarta kläder på sig och maskar för ansiktet. Så hon kunde heller inte ge ut något typ av signalement på hur de här tre männen såg ut eller vem de kunde ha varit. Hon berättar även det att så fort de hade tagit Ernie från deras hem, det första hon hade gjort då var att kräla bort till telefonen och ringa till sin mamma för att berätta om hela händelsen. Och såklart, under tiden som Samantha förhörs så är andra i polisstyrkan ute och letar efter Ernie. Och Samantha hade även berättat att de här tre männen hade tagit Ernies telefon. Så polisen försöker att spåra och se om de kan få någon typ av signal från Ernies telefon, vilket de också får. Och det berättar den informationen för Samantha att det faktiskt hade fått en signal från Ernies telefon. Och vi kommer tillbaka till just den signalen.
Under förhören med Samantha så tycker polisen faktiskt att hon beter sig väldigt märkligt. Hon påstår om och om igen att deras relation var fantastisk och i stort sett felfri. Och hur mycket hon verkligen älskade Ernie. Och det här är något som polisen lägger märke till. Att hon upprepar sig hela tiden om och om igen. När det faktiskt kan se i registret att Samantha hade polisanmält Ernie tidigare. Inte för så länge sedan och faktiskt påstått då att han hade misshandlat henne. Polisen tar i alla fall in Samantha vid ett tiden på natten och börjar att förhöra henne. Och under i stort sett hela förhöret under natten så hävdar hon att hon inte har någon som helst aning om vem som kunde ligga bakom den här kidnappningen. Hon hävdar det ända fram tills klockan 9 på morgonen dagen därpå. Det är då helt plötsligt Samantha säger att hon eventuellt har en aning om vem som ligger bakom det här. Och hon berättade också att varför hon inte hade sagt något under alla dessa timmar. Det var för att hon var rädd att själv hamna i trubbel då hon hade aningar om vem som låg bakom kidnappningen och inbrottet. Okej. Jag har varit på hospital med min Charlotte. It's talking about how a man shouldn't treat a woman that way and how you don't do those things to a person and he's gonna deal with the situation. Det är nu Samantha berättar historien om när hon hade varit på ett sjukhus för att besöka sin vän Charla. På sjukhuset så hade det även befunnit sig en man som hade hört när Samantha hade pratat om Ernie och hur illa Ernie hade behandlat Samantha under den senaste tiden. Och den här mannen hade då sagt att det är inte en enda kvinna som borde bli behandlad på det här sättet. Att det är ingen som borde bli behandlad på det här sättet. Och han hade erbjudit sig om att ta hand om situationen. Och den här mannen var Jonathan Sandford som var 25 år gammal. Och han var faktiskt pojkvän till Charla. Och den här Jonathan, han hade precis kommit ut ur fängelset. Samanthas kompis Charla, hon var på sjukhuset för att hon precis hade genomgått ett kejsarsnitt och då var hon tvungen att stanna i några dagar på sjukhuset. Och under alla dessa dagar så hade alltså Samantha besökt Charla och då också träffat Jonathan, alltså Charlas pojkvän. Och ja, Samantha hade då varje gång suttit och pratat öppet hur illa det var mellan Ernie och henne och hur illa Ernie behandlade Samantha. Det är alltså då Jonathan kom in i bilden. Hon berättar det här för polisen och säger att ja, Jonathan hade erbjudit sig att ta hand om situationen med sin ingifta bror José och att de skulle ta hand om situationen men att Samantha inte hade någon aning om vad egentligen Jonathan menade med att ta hand om situationen. Och Samantha hävdar även det att förutom de här sjukhusträffarna så hade hon inte haft någon som helst kontakt med Jonathan utöver dessa sjukhusträffar. Så när polisen har fått den nya informationen så bestämmer de sig genast för att arrestera Jonathan. De tar reda på vart han befinner sig och tar in honom för förhör. Och det tar inte lång tid innan Jonathan berättar och erkänner allt. Han erkänner att det var han och två andra män som låg bakom kidnappningen och inbrottet hemma hos Ernie och Samantha. Han berättar att den ena mannen var José och den andra mannen var Octavius Rimes som hade genomgått det här brottet tillsammans. Det är under förhören med Jonathan som han erkänner och berättar hela historien. Han bekräftar den historien om att Samantha hade träffat Jonathan på sjukhuset. Det stämmer. Men han berättar även en hel del annan information som Samantha hade hållit undan för polisen. Jonathan berättar att i själva verket var det egentligen Samantha som låg bakom hela planen. Det var hon som var hjärnan bakom kidnappningen och inbrottet. Hon var med på allt.
Jonathan berättar om en plan som de hade haft till en början. Planen med att ta ut Ernie ur bilden, alltså få en lösning på Samanthas situation, var den att de hade tänkt att plantera droger i Ernies bil och sen tipsa honom, eller tipsa det för polisen att liksom Ernie hade droger i bilen, och på så sätt skulle han då bli arresterad och hamna i fängelset och sen komma ut ur bilden och sluta misshandla Samantha. Det var planen till en början, berättar Jonathan. Hur den här gruppen hade kommit fram till den här planen var den att de fyra hade mötts upp den kvällen den 19 februari. De hade suttit och pratat och bestämt lite grann hur det skulle gå tillväga, planen med att plantera drogerna. Och de hade faktiskt också inhandlat droger tidigare under kvällen. Och de satt hemma hos Octavius och bestämde lite detaljer helt enkelt. Och plötsligt så frågar då José och Jonathan Samantha: hur skulle du känna om vi faktiskt tog livet på Ernie? Samantha svarar positivt: är ni seriösa? Och de säger att det kan vi absolut fixa. Det enda du behöver göra, det är att låta din dörr till ditt hem vara olåst. Så när vi kommer senare ikväll och känner på dörren, så vet vi om den är låst, så fortsätter vi med att plantera drogerna i bilen. Och är den olåst, så kommer vi att ta hans liv. Så det är helt upp till dig, Samantha. Du bestämmer ödet för Ernie. De tre killarna kom dock fram med en fråga till Samantha: hur ska vi göra med barnen? Du har ju 5 barn, vad ska vi göra med dem? Tänk om de vaknar och ser någonting. Och då svarade Samantha att det löser jag. Jag har grejer som kommer göra så att de kommer sova hela natten utan att märka något. Så det kommer jag ta hand om. Så oroa er inte över det. Och det sjuka med det här är också att vid det här mötet hemma hos Octavius, så befinner sig också hennes 5 barn. Alltså de är på plats när de planerar antingen att sätta dit deras pappa i fängelse eller att eventuellt ta hans liv. Efter att mötet är klart så droppar de här 3 männen av Samantha och barnen hemma hos Samantha. Det börjar bli sen kväll och ja, Samantha ger barnen något så att de ska sova ordentligt. Och de går och lägger sig. Samantha ligger vaken och Ernie är också på plats hemma. Det som sker här nästa är att de här männen åker till Walmart och inhandlar det de kan tänkas behöva för kidnappningen. Och sen så väljer de också att röka upp de droger de hade tänkt att plantera i Ernies bil, då de var ganska säkra på vad Samantha hade valt. Det röker upp de drogerna, vilket också påverkar deras tillstånd och deras rationella tänkande. När de här 3 männen är klara så bestämmer de sig för att åka tillbaka till Samantha och Ernies hem, och det första de gör är att känna på dörren, och den var olåst. Så vi vet alla vad det betydde. Det som sker härnäst är att männen sparkar in dörren för att göra så att det ska se ut som ett inbrott, och Samantha är fortfarande vaken och tittar på hela den här händelsen. Det misshandlar Ernie framför ögonen på Samantha, och det tar ut honom i bilen. Efter det så återvänder de in till Samantha och säger att vi borde binda fast dig, så det ser mer ut som ett riktigt brott helt enkelt. Och innan de binder fast Samantha så ringer hon till sin mamma och fejkar allt gråtande och skrikande i telefonsamtalet, och hon berättar då historien. Och när hon är klar med telefonsamtalet så binder de fast Samantha och lägger henne på golvet. Så alltså Samantha på golvet, Ernie i bilen, alltså i Samanthas bil med de här 3 männen. De åker iväg en bit utanför och de kommer till ett skogsområde där det tragiskt nog tar Ernies liv. Och den här historien i detalj berättar Jonathan för polisen. När polisen har fått hela den här detaljerade historien så ber de Jonathan att ta polisen till mordplatsen. Det vill
få tag i Ernies kropp, vilket också Jonathan går med på. Jonathan tar polisen ut till det här skogsområdet och polisen mycket riktigt finner Ernies livlösa kropp. Efter att polisen har hittat Ernies kropp så är då inte bara Jonathan arresterad för mordet, kidnappningen och inbrottet hemma hos Ernie och Samantha, utan de arresterar även Octavius och José. Och under tiden det här polisarbetet pågår så är alltså Samantha ensam i förhörsrummet. Och hon vet att det är en kamera som filmar henne och hon beter sig väldigt märkligt. På en whiteboard som finns inne i förhörsrummet så skriver hon: "Har ni hittat min man än?" Vilket är extremt bisarrt nu när man vet historien bakom vad som egentligen hände den natten. När polisen återvänder till Samantha så lägger de fram all den information de har på bordet och de berättar att de vet precis vad Samantha har varit inblandad i. Och i förhörsrummet där så nekar Samantha till allt, men de tror inte en sekund på Samanthas historia. Hon blir sedan åtalad för mordet på Ernie och hon hävdar hela tiden sin oskuld och hon berättar det också att hon utöver de här träffarna på sjukhuset inte hade någon som helst kontakt med Jonathan. I rättegången så hävdar Jonathan däremot något helt annat och han berättar att han hade haft kontakt med Samantha ett flertal gånger och bland annat så hade Jonathan hjälpt Samantha dagen innan hela den här händelsen med Ernie. Han hade hjälpt då henne och hennes barn att handla och det fanns faktiskt material från en övervakningskamera som bekräftar den historien. Under rättegången så kommer det också fram ett vittne, alltså det var Josés flickvän som var på plats under den kvällen då mötet ägde rum hemma hos Octavius. Hon hade varit där, inte involverad i självaste mötet, men hon hade hört mycket klart och tydligt att Samantha ville att Ernie skulle förlora sitt liv. Ett annat bevis som kom fram under rättegången, det var då Samantha hade varit i förhörsrummet och polisen hade berättat att de hade fått en signal från Ernies telefon. Kort därpå så hade Samantha ursäktat sig och sagt att hon var tvungen att ringa till sin mamma. Men i själva verket så hade hon smsat Octavius och skrivit: "Ta död på hans telefon nu. Droppa telefonen och sedan lämna." Och det för att hon då ville tipsa om att polisen hade spår på Ernies telefon eller fått fram signal från Ernies telefon. Efter att hon hade skickat det smsen så tänkte hon att hon var smart nog med att radera historiken. Men de här smsen återuppskapades såklart efter detta. Under rättegången så finns det tillräckligt med vittnen och bevis om att Samantha var delaktig i mordet och kidnappningen på Ernie. Hon blir dömd för 99 år för mordet på Ernie, men hon får också 50 år för kidnappningen. Hon hävdade dock under hela rättegången sin oskuld, men enligt domen så kommer hon aldrig att komma ut och vara en fri människa återigen. José och Jonathan hävdade sig dock skyldiga, de erkände sig skyldiga och de behövde aldrig genomgå någon rättegång, utan de båda dömdes för 50 år, alltså 50 år för Jonathan och 50 år Octavius, och det är både för mordet och kidnappningen på Ernie. Och Octavius däremot erkände aldrig något, utan han hävdade sig helt oskyldig och att han absolut inte var inblandad i kidnappningen eller mordet på Ernie. Men till slut så slutar det efter rättegången med att han får sin dom och det är 93 år i fängelset. Och nu kommer vi då till: vilket motiv hade egentligen Samantha? Varför tog hon livet på pappan till sina barn? Varför ville hon inte
leva med Ernie? Varför ville hon gå så långt att han skulle förlora livet och inte bara hamna i fängelset för droginnehav som var planen till en början? Och jag läste på nätet och hittade bland annat en kommentar från en person som kände paret väldigt väl, som kände både Ernie, Abby och även Samantha. Och den personen berättar att efter olyckan i toaletten på Walmart så skulle Samantha få en ganska stor utbetalning från Walmart som skadestånd. Och det var en rejäl summa pengar. Och Samantha var inte lycklig i sitt förhållande, eftersom Ernie framförallt inte ville supporta hennes YouTube-karriär. Och ja, det är rykten om att Ernie hade misshandlat henne. Hon ville inte vara tillsammans med Ernie. Och i och med att hon hade fått en stor, eller att hon skulle få en stor summa med pengar från Walmart, så hade hon bestämt sig för att om jag skiljer mig med Ernie så kommer inte skilsmässan hinna gå igenom. Och vi kommer att vara tvungna att dela på pengarna. Men förlorar Ernie livet kommer jag själv att kunna behålla alla pengar för mig själv. Samma sak om han skulle hamna i fängelset så skulle han få hälften. Så hennes idé var att det bästa är att Ernie förlorar livet. Då kan jag fortsätta med min YouTube-karriär. Jag får en stor summa med pengar. Och den här personen hävdar att det var motivet. Andra har teorier om att Samantha gjorde hela den här kidnappningen och mordet på Ernie för att hon ville bli känd på YouTube. Hon tänkte att det här blir väldigt bra content, dramatisk nog för att hon ska bli en riktig YouTube-stjärna. Det är de flesta som tänker det som inte stod Samantha och Ernie nära. Det tror helt enkelt att hela den här händelsen var på grund av att Samantha skulle bli känd, eller riktigt känd snarare sagt, att hon skulle kunna prata öppet om att hon förlorade sin man via en kidnappning och att folk skulle börja tycka synd om henne, att det skulle bli intressant content. En annan teori var den att hon hade hört rykten om att Ernie skulle lämna henne igen och ta ut skilsmässa, och att han faktiskt då skulle ta vårdnaden på barnen också, ta barnen ifrån Samantha och helt enkelt lämna henne. Och hon ville inte att det skulle ske, så därför valde hon att det bästa är att Ernie förlorar sitt liv. Det finns även teorier om att Samantha helt enkelt fick nog av all misshandel och hur illa Ernie hade behandlat henne, även fast det inte finns några som helst bevis eller andra vittnen som kan hävda eller påstå att de teorierna är sanna överhuvudtaget. Det är ingen som någonsin sett Ernie höja ens rösten, och det går emot allt som hans person var. Men vem vet, det är bara Samantha som vet. Men vissa tror att Samantha helt enkelt hade fått nog. Och det, mina damer och herrar, var hela historien om Samantha som eventuellt helt enkelt ville få en stor YouTube-karriär genom att mörda sin man. Nu, gott folks, är det upp till er. Jag vill höra alla era tankar. Vad tror ni? Vad tänker ni kring den här historien? Nummer 1. Tror ni att Ernie misshandlade Samantha? Nummer 2. Vilket motiv hade Samantha? Vilken av de teorierna jag tog upp tror ni? Tror ni att det var på grund av pengar? Eller var det på grund av fame? Eller satte kanske Ernie käppar i hjulen för Samanthas YouTube-karriär? Kommentera alla era tankar och åsikter. Kunde det här ha slutat på ett annat sätt? Lämna en kommentar i kommentarsfältet. Jag läser alla era kommentarer och uppskattar dem så himla mycket. Och jag älskar att höra era teorier. Så glöm inte att göra det innan ni går vidare till nästa video. Tumma jättegärna upp videon också, för det betyder supermycket för mig. Så ses vi i en kommande video igen på kanalen. Jag tror att det blir ett svenskt fall i nästa video. Puss på er, så ses vi snart igen. Hejdå!